Här. Tack så mycket. Här delar vi på mickarna. Här får ni. Om du vill kan du ställa dig bredvid mig så kan du och jag dela mick, eller hur? Vi gör så. Nej, Henke tycker inte det, därför att då syns inte vi. Hörrni, vi pratar väldigt mycket om killar här och sådär. Har ni några flickvänner? Ja. Hur många av er har det? 4. Alla utom Jonas. Alla utom du? Varför har inte du någon tjej? Nej, jag har inte hittat den rätta. Du har inte hittat den rätta? Gud vad gulligt. Nu ska vi se här. Där var jag borta. Jag är hemskt ledsen. Hörrni, ni andra då, nya tjejer. Och hur är det med dem när ni är ute och turnerar och sådär? Jag menar, de måste ju känna sig jätteensamma. Gör de inte det? Ja, vi får se till att ringa rätt så mycket. Men det funkar bra. Ni andra då? Är det aldrig någon? Hur gör ni liksom för att kompensera för att ni är borta så mycket? För ni är ute och promotar och gör liksom turnéer och sånt där. Blir de aldrig svartsjuka och så? Ibland så får de ju följa med också. Får de det? Ja. Ja, vad kul. Tycker de att det är roligt? Jag vet faktiskt inte om de tycker det är så kul. Jag tycker att de inte blir ledsna när annat tjejer står och kollar på er. Det kan inte jag svara på. Nej, det vet jag inte. Du har ju ingen tjej. Det borde de ju faktiskt inte vara, tycker jag. Men nu är ni i alla fall ute och gör promotion för den nya plattan. Hur ja, känns det? Jo, känns jättebra. Vi har gjort ett kanonalbum som vi är jättestolta över, så det känns kanonbra. Den förra gick ju hur bra som helst. Ni sålde 120x ungefär. Är ni inte nervösa för den här ska tas emot? 120 000. Vad sa jag då? 120 sa du. Det var väl lite där. 120 plattor, så är det? 120, du vet, jag, det är lite slang sådär som jag kör med. Musikbranschslang. 120 000 skulle varit förstås. Är ni nervösa? Ja, det måste man säga, för det är helt nya förutsättningar och man har ingen aning om hur det här tas emot. Men vi tror på det. Så att, ja. Blir man extra ledsen när man har skrivit låtarna och man blir sågad? Jag vet, jag tror vi blir lika ledsna allihop i och för sig. Men det är ju så där. Man kan ju tyvärr inte bli gillad av alla, men det är klart att man blir jävligt arg när någon skriver ner det. Det är bara så. Du blir arg istället för ledsen liksom? Ja, men ni har inte blivit så sågade än alltså, eller hur? Det är bara vad som ser rakt igenom. Vi har fått dåliga recensioner också, men vi har fått massor med bra med. Och när det liksom, blandas så kan man ganska lätt ta det liksom. Några dåliga recensioner. Ja. Annars tänkte jag att ni kanske kunde byta namn eller någonting ifall det går helt åt skogen. Vad sägs om det? Vadå? Vad ska vi heta? Jag vet inte om ni har några andra namnförslag än Jumper. Nej, det är väl det ultimata. Det är det ultimata namnet. Så här, för att jag tänkte så här, Jumper, det är ett sånt där typiskt konstigt namn som massor med band har nu liksom. Klädassocierade namn. Håller ni med om det? Ja, det finns några stycken, men... Cardigans, tänkte jag på till exempel. Cardigans. Ett annat succéband. Eller ja, precis. Och just därför så har jag bett er ta med era favoritplagg. Får jag se nu? Ni har med någonting här. Allihopa. Ska jag börja eller? Ja. Okej, okay, jag har med min vinterjacka. Som är varm och skön. Det är därför den är mitt favoritplagg. Det är ditt favoritplagg. Vad gör du en kall vinterdag om du inte hittar jackan? Den ser jag till att jag hittar. Fryser skulle jag vilja säga. Okej. Okay. Du då, vad har du jag för plagg med? Jag tog med min skjorta. Som jag hade under hela sommarturnén. Den är jättefin. Så den var min favoritskjorta då i alla fall. Vad tyckte du att den var grym? Ja, den var värsta grym ju. Du gillar den? Ja, nej, men den är inte så här snygg typ. Luktar värsta Gucci eller någonting. Den är så här grym. Ja, den är grym för tycker publiken här. Mm. Inte Gucci, men grym liksom. Ja, okej, du då? Vad har du? Ja, jag har ett av mina favoritband. Sisters of Mercy. En Sisters t-shirt. Of Mercy förstås. En utvättad gammal t-shirt. Okej. Okay. Det är min favorit. Det är dina idoler, eller? Ja, en av dem. En av dem. Vad har du med dig då? Förlåt? Nej, jag sa bara hans bästa. Hans bästa idol. Jag har en Dunderdon-skjorta. Dunderdon? Mm. Är det något märke, eller? Ja. Okej. Okay. Den är fin. Den är schysst. Lätt att tvätta, torka fort. Behöver inte stryka. Du är värsta praktiska killen. Ja, superskjorta. Ja. Okej, okay, du då? Vad har du med dig? En skinnkavajrock-aktig sak. Oj, en hel rock liksom. Varför är den så bra? Varför tycker du så mycket om den? För att den är så snygg. Ja, i och för sig. Varför inte liksom? Ja. Eller hur? Hörrni, vet ni vad? Vi har en tjejpop-talangjakt.
här i Fredagspuls. Mm. Och varje vecka så lyssnar vi ju på ett bidrag. Och vi ska lyssna på ett idag också. Ni kan väl lyssna på den ni med och höra och säga vad ni tycker om den.